men sen bara, nu ska jag fan rocka livet igen. Bara ha jävligt kul, må jävligt bra, göra bra för mina barn, göra bra för mina föräldrar, göra bra för mina syskon. Göra bra saker för min barn, mamma. Umgås med tjejer och killar. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that. Amen. Vilket välkomna från Östring. Hej. Jävlar, ta det lugnt, ta det lugnt. Det. Ja, nej men igår man får väldigt små portioner. Igår fick vi köttbullarmos, så fick vi 3 köttbullar och en liten klick mos och lite lingon. Så att vi är inte övergjorda med mat direkt. Men hur har de andra rätten sett ut? Om vi säger så här, de första 2,5 vecka så var det bara dropp. Sen fick jag ju mat, men jag hade väldigt svårt att äta. Jag var väldigt så illamående. Det smakade väldigt konstigt. Så jag åt ju väldigt dåligt sen. Men man säger sista veckan, sista fyra dagarna i de dagarna som jag faktiskt haft aptit. Och bättre få liksom mackor som extra mat bara för att jag har varit hungrig då. Så att det är ju ett tecken också på att man blir frisk när aptiten kommer tillbaka. Men den mängden mat jag äter med 6 veckorna, det är vad jag äter på en vecka kanske annars. Så att, skönt att vara hemma. Träffat familj och... Ja. Sen som, det är, som jag sagt innan, att i och med att jag inte har varit medveten och utan att jag har varit så till att svimmare, så känns det, alltså, jag vet ju om fakta att jag fick ett hjärtdropp, jag vet om att jag fått dubbelsidig lunginflammation, men jag känner inte av det på det sättet att jag är medveten i hjärnan, i och med att jag somnade helt enkelt. Så att tankarna har gått lite nu de sista dagarna, vad hade hänt om
om jag hade fått detta 3 minuter innan jag stod på parkeringsplatsen eller 5 minuter innan jag satt i bilen, då hade jag sannolikt inte suttit här idag. Jag hade inte överlevt, för jag fick hjärtstopp på, det tog ett par minuter för att få igång hjärtat på mig. Så att jag var ju verkligen på rätt ställe. Exakt rätt ställe, exakt rätt tidpunkt. Och ja, jag får tacka min ängel för det. Samtidigt jag inte... Jag tycker det var jävla ringarna. Så att... ja, det är nog mycket tankar som kommer komma i huvudet de närmaste dagarna. Det är oerhört skönt att träffa Amanda, Sebastian och mina barn och mina föräldrar och dig också. Skönt. Och det är också som... Jag har haft ett par stycken, jag har pratat en del, hel del i telefon, men inte, jag har inte svarat så jättemycket. Men jag har svarat mina närmaste vänner och alla som, när jag har ringt upp dem, så har det varit så här att det har varit, de har haft andan i halsen liksom och du vet, varit jävligt oroliga. Vissa har gråtit och jag har fått videos skickat till mig från personer där de har gråtit liksom och sagt att du får inte lämna oss. Och att jag är viktigaste person i deras liv. Och det är ändå människor som jag aldrig träffar. Utan som jag kanske pratar med en gång om året max. Så att... Jag förstår att jag har en stor impact på människor. Och som jag sa det här med medlemmar på Instagram. Jag tänkte att jag skulle försöka svara alla. Jag har 700-800 medlemmar kvar. Men jag har svarat på över 1000 medlemmar. Inte långa texter. Utan jag skrev tack för ditt stöd. Om det är så att de har skickat medlemmar om och om igen när jag har lagt ut stories och de skriver, då har jag tackat för stöd, alltså jag har skickat ett hjärta och ja, någonting, tacktecken för att man kan tänka att man inte ska behöva göra det, men det betyder väldigt mycket och få så otroligt många, jag tror jag räknat till 3000 medlemmar och det har stärkt mig otroligt mycket. Och få de här medlemmarna och jag tycker inte mer än rätt att jag faktiskt svarar på dem. Jag kommer gå igenom alla här de närmaste veckorna eller 2 veckorna. Jag känner ingen press att gå igenom det, utan jag kände som en liten skyldighet att ni ska veta att jag läser allt och ser allt och att jag är jävligt tacksam. Jag har fått så otroligt fina, alltså så otroligt fina texter. Så fina texter som jag egentligen aldrig har fått, inte ens i kärleksrelation eller någonting. Det är liksom bara, jag är blown away liksom, vad folk har skrivit till mig och tilldelat. Många har skrivit om anhöriga som har avlidit i corona och anhöriga som har fått hjärtinfarkt, hjärtstopp, allt möjligt. Och människor som har haft allvarliga sjukdomar själva. Och framförallt, alla tror på mig. 100% att jag kommer tillbaka och det ger mig en jävla styrka. Jag är stark mentalt, jag är stark fysiskt, psykiskt. Idag är egentligen första dagen som jag har haft lite ångest, men det är också så att som när de klippte av alla morfinpreparat, jag kände morsa att jag frös lite, kände lite konstigt, lite illamående, en sån där olustkänsla. Och sen då när doktorn kom in och sa att jag klippte, du säger aha, men då fattar jag varför jag kände mig så under, för att idag skulle jag åka hem, så att jag tänkte att jag skulle bara vara glad då. Men idag är första dagen på de här 40 dagarna som jag faktiskt kände mig lite sorgsen. Blir det inte lite att med sjukhus är varken säkerhet och du vet att jag har haft och lutat tillbaka på? Ja, och det också. Så att, man har haft en knapp att trycka på. Ja, jag ligger på sängen att så fort det är någonting, om man ska tömma sin kissanka eller glasvatten, så bara trycker på knappen så kommer det sköterska inom en minut. Och det var rätt kul idag, för att jag har nog påverkat många av läkarna och systrarna där uppe också, sjuksköterskor och sjuksköterskorna, för att de stod mer eller mindre på led, alla som jobbar idag, och sa adjö när jag gick. Och det, jag har ju sett folk gå hela veckan och förra veckan, och det är inte, jag har inte varit med om det här någon gång. Så har du åt mig att prenumerera på kanal? Vad sa du? Så har du prenumerera på kanal? Ja, nej, det glömde jag ju fan. Jag är fan glömt. Nej, men det var också så, de önskar mig verkligen lycka till och att, men så mycket kärlek som jag har mött de här 6 veckorna. Jag vet att allting, det är sånt där.
även jag kan tveka på mig själv. Ni ska veta det att jag är ingen superman eller stålman. Jag är stark fysiskt och mentalt, psykiskt, allting. Men även jag har liksom tvekat på mig själv. Liksom, kommer jag liksom lösa det här? Inte mycket, utan som sagt var egentligen bara idag. Och det är mänskligt. Men så jag går in och läser lite medlande och jag tar åt mig allting och det då är det där borta och då känner jag styrkan igen. Så att, det är klart som nu när vi kommer och skulle gå upp för trappan och allting, det är jättejobbigt. Jag gick från min avdelning, gick ner till kaféet i Sahlgrenska, åt en grillad bagel, en kladdkaka med grädde och benen är, alltså, det är jätteskakigt. Jag gick till apoteket och man tar fram lägget och det är verkligen så här. Men jag känner också nu när jag börjar röra mig att ju mer jag rör mig, ju bättre blir det ändå. Så att det är något som är väldigt så fascinerad över är hur jag har kunnat gå ner så otroligt mycket. Att jag har gått ner som heter 34 kilo på 6 veckor. Jag var väldigt chockad så när jag vägde mig 3 veckor sedan när jag vägde 115. Och sen då de väg var tredje dag, precis som de tog coronatest var tredje dag. Och det var liksom bara 107, 105, 104, 103 och idag då 100 kilo det var. Så det, jag har svårt att förstå, jag är inte deppig att jag har gått ner allt det här. Det är inte roligt, men jag är inte deppig, jag mår inte dåligt på det sättet. Men jag är väldigt så förstummad att man kan gå ner så mycket på så kort tid. Ja. Jag pratade med en som jag delade rum med förrän att jag har varit ensam för det mesta, men jag delade rum med en. Och han har också legat sjukhus då och då. Han sa han förvar också då, men han går inte in, men det är det. Han har ju fett på kroppen. Det jag har haft har varit muskler, och muskler består i 70% vatten. Och de mängderna som jag har alltså kissat, alltså det har varit helt sinnessjukt. Jag kissar nästan en liter åt gången, du vet. Alltså 10-12 gånger per dag. Det har varit helt sjukt. Jag har varit uppe ett vattenfall. Ja. Jag tror att jag ska ställa det så ser jag hur det ser ut. Den är lite rolig. Det är de byxorna, de tappar jag hela tiden. Men om du ser först på bara på sidan på kroppen, jag ska inte ta med kläderna, men om man ser så ser man, men jag har ingen boxarben kvar. Rumpan, den är liksom helt platt, så man får liksom hålla i byxorna så här. Sen axlar och armar, det är jättekonstigt. Alltså jag kan visa lite på armarna, men det är verkligen jättekonstigt. Och när man spänner så här så det händer liksom ingenting. Så det, och så ser man då axlar och ansikte, halsen. Så att det är en väldigt konstig... Jag får ställa och titta emot väggen. Ja. Så att det är en väldigt konstig känsla och ja, jag har inte vägt 100 kilo på 20, 23, 25 år kanske. Nej. Att det är också, men just vet man inte kan, man får liksom gå och dricka liksom så här. ja, men som sagt, jag... Du är glad att du står och skrattar i alla fall. Ja, jag lever ju på... Jag skulle tippa på att jag går upp 10-15 kilo de närmaste 2-3 veckorna bara genom att äta mat. Ja. För att, det är väldigt, väldigt små portioner man får på sjukhuset. Och jag har ju egentligen bara ätit... Åh, fy fan vad stil! Jag har ju egentligen bara kunnat äta riktigt de fyra sista dagarna. Jag har inte haft någon aptit, utan nej. Man har tagit 2-3 tuggor och sen har man bara... Man har ibland fått lite där jordgubbskräm eller rabarberkräm. Åh, jävlar vad gott det har varit, alltså. Jättegott. Men jag har inte haft någon möjlighet att ta mig till kiosken, så jag har inte köpt något godis, alltså ingenting att tugga på, men jag har fått lite frukt, jag har fått. Men har du haft någon sug efter det? Nej. Pappa köpte en Pepsi Max till mig för 3 veckor sedan, den hade jag med mig hem. Har du ändrat det med nu? Ja, nej, inte den, utan nästa. Jag var jättetörstig en dag och bad för ett glas is. Och då skulle jag öppna den här Pepsi Maxen och jag stod och vred, men alltså jag kunde inte med och be systrarna, men jag kunde inte, alltså jag klarade inte att öppna det. Nej. Jag kunde verkligen, alltså så otroligt svag har jag varit i nedre. Jag kunde inte få flaskan åt, det gick inte.
Jäveln sitter ju hårt i vanliga fall. Ja, men nu, det var, nej. Det var jävligt alltså. Så att, ja, med den hem. Jag skulle lätt stå, men då var den andra upp så sa han, ta med den hem istället. Så att, jag får ändå inte dricka liksom. Ja, det är mycket. Men det är sån här Instagram-händelse när du öppnar den så. Ja. När du tar av och öppnar. Ja, ja, jo, jag ska öppna den. Det är säkert ikväll eller imorgon. Och det som jag känner, jag börjar få sug nu efter mat också. Så att, väldigt skönt att vara hemma, väldigt skönt att träffa barnen. Och, ja, nej, men jag håller skenet upp så att det blir en tuff resa tillbaka. Men jag tror ändå nu ska jag försöka, idag kommer jag inte gå ut, tror jag, eller vi får se, men imorgon ska jag försöka gå ut. Så att jag kommer ut 2-3 vändor om dagen. Och trappan här är också, trappan upp till dörren här är också en bra... det är bra träning. Bra träning, ja. Och sen bara gå omkring i lägenheten så att kunna sätta mig och jobba igen. Kunna ta lite samtal, greja, laga mat, alltså bara att röra, få igång kroppen. Så jag har bokat tid hos naprapat, jag har så förbaskat allting. Alltså jag har... Alltså hela kroppen, det bara verkar. Jag har haft ont innan, så jag har ju hög smärttröskel, men fan, alltså, det bara gör ont liksom. Mm. Så ligga still 23 timmar och 30 minuter om dagen, det är inget som man ska rekommendera. Nej. Så ja, det är strama, man känner att jag hade ju tracken här på mig. Så att jag skulle kunna få luft. Man kände det, skinnet har ju läkt nu då, men det stramar liksom när man sträcker halsen. Och det var också rätt äckligt när de tog bort den. Så var det ju som ett litet hål där och sen har de plåstrat över. Jag kommer inte ihåg om de sydde. Ja, jag vet inte. Men så när jag andas och sådär, och vet, när man nyser och snytser sådär, så liksom hör man att det kommer ljud ut i halsen. Liksom när man pratar ibland i början. Så läckte det ju halsen också jävligt. Det var också något som var läskigt. Det som var jobbigast var när jag väckte upp mig när jag skulle andas. För att det var precis som att ha ett sugrör i munnen. Jag överdrev. Det var som att ha ett sugrör. Gärna de här smala sugrören som man köper tillbaka. Och så kändes det andas den veckan jag... Måste ha en snabbt panik för fan. Ja, men jag hade det ett par nätter när jag skulle lägga mig. Ja. Eller lägga låg hela tiden. Men... det var väl det som var det värsta. Ja. Det var det värsta. Och sådär att det inte gick att röra sig för att det bara gjorde ont. Det var ju en dag när jag skulle ställa mig upp. Jag trodde jag kunde stå. Så att jag kanske skulle stå och ställa. Och så bara åkte rätt ner i marken. Jag stod igen på varje sida och tog tag i mig. Men det var liksom benen bara, de bara vek sig. Det fanns ingen styrsel överhuvudtaget, utan det bara vek sig. Och efter det så tog det ungefär 3 veckor till jag kunde börja gå då. Att man tänker så här, ska jag inte kunna gå nu? Jag kunde inte prata heller. Så det är förvånansvärt lite negativa tankar då. Jag trodde jag skulle ha haft mer orostankar med det här på typ något sätt. Du måste nästan få upp någon form av hopp när... Nej, med tanke på hur allt som har hänt under de här veckorna. Ja, ja. Och vilka framgångar du har gjort per vecka. Ja, ja. Så måste ändå bygga någon form av hopp om att det här kommer ju fortfarande. Ja, men det kommer, första veckan måste vara tung. Ja, ja, men det, jag vet att det kommer bli bra så. Det skyndar långsamt som alla säger. Ja. Svårt att skydda långsamt. Men sen har jag frågat hjärtspecialisterna. Vad kan jag göra? Vad kan jag utsätta min kropp för? Och de har bara egentligen sagt att du känner dig själv vad du kan göra. Jag får inte träna på ytterligare ett par veckor. Och jag har inget så att jag känner att jag skulle klara det nu ändå. Nej. Utan träningen nu är att promenera. Men jag har pratat med dem om hur kan jag ta i? De har sagt att du kan bli anförd. Alltså du kan bli, men gör det stegvis hela tiden. Och det som också är, som jag är väldigt glad, är att de har gjort magnetröntgen på hjärtat, på min hjärna och mina lungor. Och jag har inte fått några skador utav olyckan. Nej. Ofta får man ju skador på hjärtat eller cancer, men jag har inga skador. Alltså den biten är väldigt, det känns lite,
för att i princip ska jag kunna göra allting jag gjort innan. Och nu idag då så har jag sett mina föräldrar, jag sitter med Bobby som spelar in kanalen och vi snackar lite grann vad som händer. Klart, jag tänker inte riktigt på det, men det är ändå rätt mycket stress. Ja. Jag känner inte av stressen för jag tycker inte det är negativt, men jag har ändå pressat kroppen väldigt hårt. Jag har varit väldigt trött i 3 år och jag har fortsatt med det jag gör. Jag bygger företag, jag tränar 6 pass i veckan. Anpassar träningen lite efter energin, men jag kör ändå, även om jag är trött, även om jag har ont, så kör jag. Och jag har spelat in YouTube och allting och det känns inte som det pressar mig, men alla små sakerna, och med tanke på den ålder jag ändå har nu, så är det nog en kombination av stress och hård träning, plus givetvis alla preparat som jag använder genom åren, för det påverkar, men de kan inte säga att det är AS, alltså sterilerna, som har gjort att jag fått det. Det kan inte läkaren säga. Men självklart tror jag att det har en orsak. Det är säkert en faktor i det. En faktor i det. Men klart, hade jag inte gjort allting annat så kanske inte varit det. Eller har gjort allt annat och inte tränat så kanske. Det går inte att säga. Nej. Och de har inte hittat orsaken till hjärtstoppet. Ett hjärtstopp är ju alltså att hjärtat bara står och vibrerar så här. Och när det står och vibrerar så här så kommer inget blod in. Det kommer ingen blod ut. Och det blir syrebrist i hela kroppen och hjärnan. Och det är det som gör att man svimmar och hjärtat då stannar. Så ni ska veta att hjärtat stod alltså helt still i ett par minuter. Helt still. Så i princip var jag död. Men tack vare otroligt snabbt handlande och att jag var på rätt plats. Jag var hos min naprapat nere på Nordic Wellness. Förutvärldsdelen är han väl en av de absolut bästa naprapaterna som jag har haft. Ardavan heter han och hans snabba handlande räddade mitt liv helt enkelt. Ja. Så att jag är evigt tacksam där. Det går inte att förklara den tacksamhet jag har som, för att mina barn har ju då mina föräldrar. Ja. Mina föräldrar fick ju inte reda på någonting, för detta var ju på mitt på dagen runt 1-2, jag vet, men 1-2 tiden. På kvällen då så hade Ardavan då skickat ett sms till min andra telefon som min dotter har då och frågar hur jag mår. Och då skickar Amanda det till min pappa och min pappa blev jätteorolig och sa att nu är något som har hänt då. Och sen är resten historia då, för då fick de reda på. Då ringde till Sahlgrenska och fick reda på att jag låg nedsövd. Ja. Så att de visste ingenting. Ja. De hade ringt och sökt mig, flera personer och mina föräldrar och mina har sökt mig, men de fick inte tag på mig. Ja. Så att, men då låg jag nedsövd i respirator redan. Ni ska få se, vi ska lägga in en bild här också senare så att ni får se hur det ser ut. Ja, så det kan gå. Men vilka var professionella de är alltså. De på sjukhus? Ja, fy fan. De har opererat in en ICD, alltså en hjärtstartare här. Nu sitter det plåster över här, men det är en liten dos. Jag vet inte hur stor den är. Man ser den ganska tydligt. Om du vad då, om du gör så här? Ja, men så. Vi ska få se den i nästa avsnitt kanske. Det är en hjärtstartare. Så säg att det här skulle hända igen. Då går den, slår den till och ger hjärtat elektriska impulser. Och då blir det som att man får en hästspark och så nollställer hjärtat och startar. Så att det här är liksom en livräddare då. Och de satt in den dels för att jag är ung och dels för att hjärtat är så pass friskt och att de inte behöver göra några operationer eller. Ja. Det där, i och med att de inte hittar någonting på hjärtat typ. Så är det en säkerhetsskull. Så är det en säkerhetsskull, ja. Ja, så att, och under den operationen, jag vet inte om jag tog upp till sist att jag låg vaken när de opererade in. Ja. Det var en operation på 2,5 timmar. Så de drog ju sånt här över mig i operationssalen och så körde de lokalbedövning. Och så opererade de in den här då. Och efter 20 minuter så började det verka då. Man känner på in och gräver i bröstet. Så de fick ju bedöva om en 10-12 gånger för att den här lokalbedövningen släpper rätt snabbt. Och man kände det, för de gick ju ner och drar kärl från hjärtat upp och sätter då ihop elektroderna med hjärtat. Så det är en ändå avancerad operation för att ligga vaken.
Vad hemskt och ja. Om du dör. Ja, ja det var... Hur kunde du kommunicera med dem då? Nej, jag pratade med dem. Ja, de kunde prata med oss. Mm. Så att varje gång det högg till då så satte de en bedövning till dem. Mm. Så jag har inte sett hur det ser ut. Men de har ändå öppnat upp bröstet på mig här uppe. Jag vet inte. Men de har ändå öppnat upp en del och dragit med alla möjliga verktyg där inne. De har inte haft ont där? Nej. Nej, det har gjort lite ont efter operationen, men jag känner ingenting där nu. Nej. Det stramar lite grann. Just nu får jag inte lyfta armarna på ytterligare 2 veckor över huvudet. Då. Nej. Så att... Fan. Ja, det... Nu kan det bara gå åt ett håll. Ja, nu kan det bara bli bättre. Ja. Så på måndag ska jag prata med de här som har den här... Hjärtstartaren, då ska vi installera den, för jag har inte gjort det än. Ah. Jag har en app i min telefon. Det låter ju... Ja. Går han på Bluetooth där? Jag vet inte, jag hoppas inte det. Men så nu har de en sån här livstids-GPS i mig. Jaha, så men ja, får men, de en larmsignal då? Om det... Ja, det händer något. Men jag tror att de kan läsa av liksom, ja, vart du är någonstans. Hur det ser ut och sådana saker. Ja. Mm. Att, jag är inte riktigt hundra på att det funkar, för jag var fortfarande lite... tagen när vi gjorde operationen. Det hade varit jävligt smart om man fått upp den. Ja. Så var det. Ja. Men jo, men det kan jag klappa garanterat. Det hade varit någon ringde mig igår för att så sa han, men ta nästa vecka. Men då sa han, ja, det är vi som är det här företaget. Mm. Det är den första patienten som får det här. Och då tänkte jag bara, okej. Okay. Försökskanin. Ja, det var det första jag tänkte. Jag sa ingenting, men jag tänkte bara, okej, okay, första. Kunde de inte sagt innan igår? Eller stryk i den repliken. Ja, okej. Ja, att jag ska prata med dem på måndag eller tisdag och de ringer mig. Så att, ja. Så att, så är det. Ja. Vad är det med det? Nej, det är skönt att du sitter här. Ja, fan. Ja, men, det är alltid i sin ordning igen. Ja, vi har ju mycket saker att göra detta året. Men närmaste tiden blir det... Ja, jag ska självklart göra mitt jobb som vanligt, som jag alltid gör. Jag kommer bara på Instagram. Ni kommer att följa min resa både på YouTube och Instagram. Hur och vad som sker. Första passet, när det blir av, så kommer vi köra det så att ni får se. Och att ni får se utvecklingen, hur det går på gymmet och muskelmässigt och allt. Mer hud. Mer hud. Nu är det bara hud. Det är det alla vill ha. Ja, nu är det bara hud. Men annars så kommer jag hålla mig hemma de närmaste veckorna. Jag får inte köra bil förrän 8 april. Ja. De har inte tagit körkortet, men de vill inte att man kör bil på 3 månader efter en sån här olycka. Och det blir att äta mycket. Inte stora mängder, men det blir att äta, alltså äta upp mig igen. Ja. För att, har du någon vikt du siktar på? Nej. Inte 132? Nej, jag har faktiskt inte det alls. Utan jag ska bara komma tillbaka. Ja. Må bra om det. Bra. Mm. Det låter ju vettigt. Ja. Så att, ja, men det blir nog mycket serie. Tror jag. Barnen kommer få sköta tvätt, de kommer få sköta kök, de kommer få sköta egentligen allting som inte jag kan, om man säger. Så att det blir teamwork hemma. Inte utnyttja det här rollen? Nej, inte utnyttja det. Så inga mer tallrikar i diskon. Sen det är väl säkert att en del personer kommer hälsa på mig. Ja. Inte så jättetaggad på att träffa människor nu, utan vill ta det väldigt lugnt. Men jag ska försöka komma tillbaka till vardagen så fort som möjligt. Ja. För att ligga här tycker jag synd om, men det finns inte mig. Utan jag, som jag sagt innan, och som jag tycker det är lite sjukt, är att jag samtidigt går igång på det som har hänt. För att jag vet nu att jag har en jävla tuff resa framför mig. Ja. Och det betyder att man går dieter och allting, det är en jävla tuff resa. Ja. Och framförallt nu när jag har jobbat med så många människor i så många år som jag har gjort. Och överlag, inte överlag, det finns många bra, men det finns väldigt många veka och väldigt många som skyller på det ena och det andra. Jag har hållit på det, det finns inget att skylla på. Ät din jävla mat, gör din jävla träning, gör dina jävla matlådor och håll fucking käften. Ja.
De mesta människorna behöver inte ha en coach, de behöver någon som sparkar med röven och säger spring. Ja. Jag är väldigt trött på alla som har tusentals ursäkter för ingenting. Vill du komma någon vart så måste du göra saker ingen annan har gjort för att komma till det mål som ingen annan har gjort. Ja. Och det går inte att börja första dagen med att jag tycker inte om det, jag tycker inte om den och jag gillar inte att göra så, jag gillar inte att göra så. Och det är jobbigt. Faktum. Ja. Vill, och jag har alltid varit väldigt tillmötesgående och är sällan hård mot folk, men jag känner det att jag kommer bli mycket, mycket tuffare när det gäller den biten. Sluta fan gnälla. Du vet, du har ett liv, du har en chans, jag har fått en chans till och jag kommer aldrig gnälla över småsaker, aldrig. Och jag vet inte, lyssna på människor, ring inte mig. Jag är en sån allmän linje där alla ringer, eller väldigt många ringer och kontaktar och pratar med. Ja, men det har man väldigt en annan. Du vet, du ringer till telefon, går ju någonstans. Ja. Om tips och råd, då kan du hjälpa mig att skaffa det, kan du hjälpa mig att fixa det och allting. Det är slut med det nu. Jag kommer vara den Martin som jag alltid är och sådär, men jag måste prioritera mig själv igen. Och självklart kommer jag hjälpa människor, men jag till stor del blir man ju väldigt utnyttjad. Ja. Jag har inte ont utav det i och med att jag vet om det. Ja. Och de som gör det mot mig, de vet inte bättre själva, så det är inte fel på dem. Utan det är deras uppväxt och det är deras miljö och deras omständigheter som har gjort att de är som de är. Men om jag ger dem tips och råd hur de ska göra, se till att fucking gör det. Ja. Inget jävla gnäll. Nej. Och sen är det som så här, det finns ingen som har gjort, av alla människor i Sverige som har gjort och kommit så långt som jag har gjort. Eller gjort så mycket saker, både bra och även dåliga saker. Så jag har en jävla erfarenhet. Så ifrågasätt inte om jag säger någonting. Om jag säger någonting, då är det så. Mm. För det är många som kommer till, ja men han sa så, men den coachen som sa. Ja, men vill du veta exakt hur du ska vara, fråga mig. Men ifrågasätt inte. Mm. Då kan du gå någon annanstans. För jag gör ju detta för att låta människor spara massa år. Men med det sagt är det inte sagt att det går att göra en resa på 3 månader. Nej. Lika som jag coachar mig, jag kan inte fatta att någon kan ta coaching i 3 månader. Det är helt mer oförstående. Ja. För på 3 månader, ja du kan få lite resultat, men går vi tillbaka 1,5 år i tid. 1 år i tiden så jobbar jag aldrig under 6 månader. Nej. Utan nu sista året så har jag jobbat med folk i ett halvår. Eller 3 månader som minimum. Och det är kast för att de är hos mig och gör resultat. Efter 2 månader ser det ut som de gjorde innan. Ja. För de klarar inte av att göra jobbet. Nej, av disciplin. Ja. Så jag säger det, ska du jobba med? Jobba ett halvår, ett år minst. Ja. Jag har några killar som jobbat med mig över ett år och de har något fantastiska. Och sen är det också så här, har du inga pengar, kontakta mig inte då. Nej. Kan du inte betala 1500 spänn eller 2-5 månader? Ja, men kontakta någon annan då. Ja. Eller köp inte den där grejen på avbetalning. Nej. Och prioritera mig för andra saker, för det är ju det, man blir alltid sist prioriterad. Ja. Och det är också därför vi nu framöver kommer lägga så att man behöver bank-ID för att skriva kontrakt med mig. Mm. Så att folk liksom betalar ju rätt för sig. För att jättemycket folk skiter i det. Och det vet jag känner ju jättemånga andra coacher och det är likadant här. Se till att göra ett jävla jobb. Ja. Och det här handlar inte om att jag har ändrat attityd, utan det är bara det att jag är trött på att se människor som gnäller över fan ingenting. Ja. Vill du ha saker i ditt liv? Vill du komma någonstans? Jobba! Alltså vet ni hur hårt jag har jobbat för att komma dit jag gjorde? Alltså, du vet, det var helt sinnessjukt. Och det behöver inte just vara en bodybuilding, utan vad det är om du vill komma långt i business eller vad som helst. Du måste fan jobba! Ja. Alltså, jag hade ett jobb, så jag jobbade. 9, ja vi hade butiken öppna 10, stängde 6. Ofta var det en timme innan, ofta en timme efter. Utöver det så hade jag ett arbete till. Jag tränade då 2 gånger om dagen och jag körde 2 cardiopass om dagen. Så det är inte folk då som jobbar 5 dagar i veckan. Vanliga 8-3 så att de inte hinner köra cardio. Ja. Jag tänkte bara, ni är dumma i huvudet. Ja. Jag jobbar 7 dagar i veckan i flera år. Ja. Och körde 2 pass om dagen och jag körde 2 cardiopass om dagen. Jag sa aldrig att jag inte hann hinna. Nej. Jag var trött och sliten, men jag gjorde mitt jävla jobb. Ja. Jag är fullt med fucking kärring. Ja, men du vet, det och sen är det också det här med sociala medier.
Det har förstört hela sporten, förstört hela branschen och hela, det förstör hela mänskligheten. Mm. Visar upp de snygga rumporna, snygga kropparna, snygga bröstet, snygga ansiktet. Och sen ser man då deras verklighet. Jag har ju varit med om det så många gånger de sista åren. Många har även kontaktat mig för de har mått dåligt. Och du vet, det är bara fake. Mm. Jag har levt så nära det och sett det på så nära håll. Du vet, snygga miljöer, snygga relationer, snygga lägenheter, snyggt där, snygga bilder. Och så mår de som en jävla disktrasa. Satsa på måendet istället för att satsa på utsidan. Satsa på att må bra och älska dig själv. Mm. För när du älskar dig själv, som jag äntligen gör efter många år, du kan göra så mycket saker. Mm. Och när du mår bra och du gör du bra saker, du kritiserar inte människor. Nu kritiserar jag, men det är för att det är de som inte vill jobba. Men om du mår bra så säger du inte saker till någon. Ibland kan man liksom tänka så här, som jag låg på rummet, men jag tänkte bara, men undrade, och sen så pratade med honom, då var det, du vet, han kom till Sverige för 20 år sedan, byggde upp ett jätteföretag, fått massa problem, sålt av företag och allting. Jag tänkte liksom, vad är det här för en lodis, tänkte jag först, men jag sa ju inte det, utan det var ändå som jag tänkte, och det är så här, ingen vet vad en annan människa har gått igenom. Nej. Och det finns alltid en förklaring till varför människor är som de är. Och om människor är dumma eller elaka eller snäser av någonting, ta inte åt dig det. Utan ha den förståelsen att den här människan har saker i sitt liv som har gjort den här människan så. Och det handlar inte om dig, utan det handlar bara om själva personen. Och då tar du inte åt dig det, och då blir du inte heller ledsen, sårad eller arg. Det är som man ser ibland, folk kan bråka om en jävla parkeringsplats. Du vet, alltså, kom igen. Om någon tar min parkeringsplats, ja, men vad fan, då kan vi köra runt och hitta en ny. Alltså, det är inte hela världen. Nej. Men för det blir fighter. Alltså, folk är ibland dumma i huvudet. Nej. Utan man måste alltid ha förståelse. Man behöver inte veta vad som hänt, men man måste ha förståelse att när den saken sker så finns det alltid en bakomliggande orsak som är grunden till handlandet just då vid det tillfället. Mm. Och flickvänner, pojkvänner, allting. Man kan handla fel, tycker man. Men samtidigt där, det finns en orsak när han eller hon har varit sån i en relation. Och man måste ha förstått, man måste älska människan för den är. Och då är det bättre så för att bryta en relation eller bryta med den vännen och gå vidare själv. Om det är som så att man känner att man inte mår bra i det. Men vara elak och bråka med den, det är inte värt, för livet är så jävla kort. Va? Så att ofta i relationer så bråkar man ju om saker som man till slut, när någon frågar vad bråkar om, ja, vi vet inte. Nej. Vi bara bråkar. Ja. Och det är livet för kort för. Mm. Livet är alldeles för vackert för att bråka. Och är det som så att man känner sig riktigt unken en dag och känner fan, idag mår jag inte bra, men då kanske man ska tänka efter och faktiskt hålla sig hemma och inte gå ut ändå. Man kan gå ut och gå en promenad, men kan man inte ta telefonen när det ringer, kan man inte ringa till någon och beklaga sig, utan hålla sig hemma själv, ja, tills det går över. Och sen nästa dag när man vaknar upp så är allting mycket bättre. Ja. Jag möter ju väldigt många människor och många människor, som man säger, beter sig väldigt sådär. Men om man inte släpper det innanför sin här, så blir det inte jobbigt, utan och det är likadant som många som söker jobb, eller man kan bli avvisad här, eller avvisad relationer, avvisad. Så bara fortsätt, alltså fortsätt, vad det än du gör, fortsätt. För det är många människor som går ner i botten och mår skitdåligt. Det är alltid 2 millimeter till livet av vänning. Jag vet ett par personer som har haft väldigt nära relationer som har varit, alltså, så gått så långt ner i skiten, precis som jag själv har gjort. Mm. Och sen det är liksom bara, man måste bara fortsätta kämpa hela tiden och köra huvudet i väggen, för det är 2 millimeter till den där vändningen kommer. Och när den här vändningen kommer, så kommer den, och då går det sakta åt rätt håll. Mm. Så att alla som har det jobbigt och tufft, alltså bara håll ut, bara kämpa, bara håll ut, för att det blir alltid bättre.
Sen kan du själv inte gå hem och gnälla och vara så här, fan, alla är elaka mot mig, alla är fel mot mig. För alla gör inte, utan det är din attityd som gör hur det speglar sig tillbaka. Ja. Alltså allt du sänder ut i universum kommer alltid tillbaka. Ja. Och jobbar du med dig själv och fortsätter sända ut bra saker trots att du har det jobbigt med dig själv eller någonting, trots att det var så bara fortsätt liksom och vara trevlig, glad. Så en dag så kommer det bara att vända och livet blir fucking magic alltså. Jag kan säga som så här att jag levde 20 år med svinkraftig ångest. Sen ytterligare 10-12 år med mycket problem med mig själv. Men jag har kämpat och liksom bett böner på nätterna. Bett tacksamhetsböner, kört meditation, yoga. Och liksom sett liksom mig själv och helt plötsligt må bra. Och helt plötsligt med 1, 2, 3 år tillbaka så liksom hela mitt liv har bara vänt. Mm. Ja, men då tävlar jag på världstopp, jag reste runt och shower, mäster allting. Jättekul så, men jätteofta har jag varit väldigt, väldigt tom inombord. Det är inte att man går ångest och mår dåligt hela tiden, men man har det väldigt jobbigt med sig själv. Så att... Och det är bara en sak, när du börjar tycka om dig själv, då svänger, alltså då vänder precis allting. Mm. Men rätt har varit 20 år sedan, att jag hade gått ner så här mycket vikt och allting, då hade jag, du vet, jag hade aldrig pratat öppet så här, jag hade aldrig bjudit in människor, jag hade inte... Men idag är det bara en kropp, och jag menar alla ni som är jättevältränade och allting, alltså den kroppen är förgänglig liksom. Så vad ni än vill och tycker så kommer kroppen chansera. Ja. Förr eller senare. Självklart ska jag jobba på att komma tillbaka. Men jag älskar mig själv och är trygg i mig själv. Och det gör att jag är fin med sånt som situationen är just nu. Däremot är jag inte nöjd. Men då får jag göra någonting åt det. Och det är att jobba hårt. Och det är därför jag då ser fram emot den här resan som jag har framför mig nu. På ett sätt. Fan. Jag har så lite skinn eller muskler på rumpan så det gör ont i rumpan. Det har jag inte känt på många år. Man måste ha driv, vilja och ett jävla mamma. Ja. Och så måste man sluta gnälla över små saker. Det är ingen som kommer knacka på dig på dörren hemma och ge dig en business, en verksamhet, en i en relation, ge den kropp du vill ha, utan du måste jobba jävla med hårt. Det är klart att det finns folk som jobbar hårt, men jag tror inte jag vet någon som har jobbat så hårt som jag gjorde under min karriär. Jag tror inte jag vet någon. Mm. Sen jobbar jag kanske lite, jag vet att jag jobbar lite väl hårt. Och det är kanske också därför som jag sitter här idag. För kroppen har varit väldigt, väldigt stressad under lång tid. Och allt man utsätter kroppen för, det blir små, små ärr i själen. Och det var också därför jag valde att åka hem från sjukhuset nu i samråd med läkaren, för att jag kände inte mig friskare, utan det stod liksom still. Medicinskt sett var jag frisk, men jag kände att jag behöver komma ut på frisk luft. Jag behöver göra saker, behöver träffa mina barn, komma till en annan miljö för att kunna fortsätta min rehabilitering. Ja. Och det var därför som vi tog beslutet i förrgår att jag skulle åka hem idag. Så det var inte det som många tror att läkare körde, för ofta är det som att läkarna verkligen kör i vägen. Ja. Men så har inte jag upplevt det. Och sen är det som att så som jag är person, så har jag väldigt bra samråd med både sjuksköterska och läkare. Som jag sa innan, de stod 10 stycken på rad och sa adjö när jag gick. Och du vet, det kom ju tårar på mig. Ja. För att de har ju sett min förvandling och det jag varit med om. Från medvetslös liksom till idag då. Och det är, alltså så, jag säger det, så mycket kärlek som de här sjuksystrarna har. Undersköterskorna. Jag är jättetacksam och jag har inte riktigt förstått
jag vet ju, men jag har inte sett vidnet av, jag har inte förstått hur jävla hårt sjuksköterskor och undersköterskor jobbar. Alltså du vet, jag trycker på klockan, de tömmer min kissbollar, jag hämtar vatten, de hämtar smörgåsar, de flyttar mig i sängen, de duschar mig, går in och duschar, för jag har inte kunnat, det går idag och duschade jag själv. Innan har de hjälpt mig att duscha mig, alltså tagit in och satt mig på en stor duschen och duschat mig, torkat mig. Torkat mig när jag var på toaletten, alltså. Det är helt otroligt vad sjukvården, vad de jobbar hårt. Och den belastningen just med coronan och allting, vi har pratat mycket om det här. Jag är helt bortblåst hur jävla hål, alltså så mycket kärlek. Mm. Och det är ingen som liksom går till jobbet och tänker och tittar på klockan och så går hem, utan de brinner för. De brinner för, precis, jag brinner för att hjälpa människor. Det är en speciell sak. Och då får jag tänka på sånt här att de har inte höga löner. Nej. De flesta har ut runt 14-15 000 efter skatt. Och det är inte mycket pengar. Nej. Det är så jag tar inga, tjänar inga pengar alls på att göra det som jag gör. Nej. För folk heller. Och det handlar inte om pengar, utan det handlar om att när man gör bra saker så mår man väldigt, väldigt bra. Och nu har jag liksom fått tillbaka lite av det som jag har gjort i många år nu. Och det här visste jag inte, för det som jag vet idag, det visste jag inte för 3 år sedan. Att det funkar på detta sättet. Alltså hela dagen har folk kommit in och så sagt, ja men du åker hem idag och tar hand om dig. Och, alltså, wow! Jag är jätteimponerad. Jätteimponerad över det jag har varit med om de här 6 veckorna. Och tänk om det de första veckorna kunde jag kunde inte röra mig. Så du vet, ibland om de skulle köra med till röntgen någonting, då stoppar jag in sådana stora skivor under madrassen. Och så är de då 2 på ena sidan, 2 på andra sidan. Och så lyfter de över mig till en annan säng. Och de bär upp mig, de klär på mig. De kör mig till, ja, dit jag ska. De bär mig till, alltså. Ja, för jag var bara som ett kolle liksom. Så här, jag var aldrig orolig att jag skulle stanna i det här tillståndet. Det är lite så här, du vet, när jag skulle försöka... Du tänkte aldrig tanken? Nej, jag tänkte aldrig tanken att jag skulle få hjärnskada eller få en CP-skada. Jag tänkte aldrig den tanken. Jag tänkte någon gång så där, men jag har liksom inte velat se den. För att se man saker så kan de också ske. Så jag försökte trycka bort det helt och hållet och bara tänka positiv, jävligt positiv. Jag har bett tacksamhetsbön varenda en kväll. Inte de första veckorna, för då jag vet inte, men sen så fort jag blev klar i huvudet så började jag be tacksamhetsbön. Och det har gjort att jag kunnat somna på natten. Jag har legat vaken mycket, men det har gjort att jag kunnat somna på natten. Och det har gjort att jag har ätit mina måltider. Och att positivt, jag har skrattat och skojat. För det, alltså det här är rätt roligt. Jag har gått ner 34 kilo och jag vet inte hur länge, alltså det är så konstigt, va. Och som barnens mamma här precis också och kramar mig och hälsar mig välkommen hem och tar hand om det. Och man ser ju liksom, jag aldrig undrar Sebastian och Amanda kom, man ser att de tittar på mig, de säger liksom ingenting, men man ser vad de tänker. Och det är ju samma pappa, men det är en annan förpackning just nu. Så att... Ja, du ser ju själv hur jag ser ut. Det känns ju konstigt. Ja. Det blir ju en konstig situation, om man säger. Och, men nu är jag här och som sagt, vi har en jävligt häftig resa framöver. Jävligt häftig. Och ja, väldigt mycket projekt. Alltså stora saker som ligger på gång. Vi ska hålla på att bygga en plattform. Mm. Där som man ska kunna prenumerera på. Den blir lite framskjuten, men jag tror inte man kommer att skjuta fram den jättemycket, för plattformen finns, materialet finns. Så. Ja, mycket finns ju alltså. Ja. Det är ju, ja. Det som jag kommer skjuta fram nu på obestämd tid, det är den svenska serien som jag skulle spela huvudrollen i. Vi skulle börja spela in nu i slutet av januari. Ja. Den kommer jag få skjuta fram. Av ja, personliga skäl, ja. För att jag kan inte utsätta mig för det just nu, stå ute och press och stress, utan
den skjuts fram på obestämd tid. Jag ska ta ett möte så fort som möjligt med regissörerna och de som har skrivit berättelsen. Men det är, väl, det är nog det enda som jag skjuter helt fram på obestämd tid. Kanske ett halvår, kanske ett år, jag vet inte då. Det var något jag såg fram väldigt mycket mot, men det har jag insett att jag kan ju knappt gå så att spela in en dramaserie, det ligger inte för mig just nu, men den kommer komma. Så att vi är fulla med jobb och sådär, så att jag ska försöka att inte stressa så mycket, men nu har jag väldigt bra medarbetare, Bobby, som gör allting med min YouTube. Fantastiskt där. Oliver Nilsson från Helsingborg som gör min Instagram filmar. Ett otroligt stöd. Lusse som en tjej som hjälper mig. En assistent till mig som är målet att jag ska anställa i mitt företag inom inte för lång framtid. Så jag har väldigt bra personer som jag kan lasta saker på. Så att jag ändå blir lite friare för att jag kan inte göra och ha alla bollar i luften själv. Jag har insett att det går inte nu. Jag har inte tyckt att det var mycket, men nu när man skriver ner allting på papper och ser liksom vad jag gör så... Det är en hel del. Ja, så är det en hel del. Ja. Det är bara att jag känner inte så, för jag tycker det är jävligt kul. Ja. Utan jag ska filma mig. Jag ska göra det som jag gör på Instagram. Resan tillbaka, det är det som är nu. Och så ja, min business då, det är ju det som är. Så att, trots att jag är hemma och är typ sjukskriven, det gör jag inte, men man kan väl säga kalla mig sjukskriven, så har vi mycket att göra. Ja. Och det känns väldigt skönt att ha mycket att göra. För jag också att man inte tänker så mycket. Nu har jag legat tittat i taket här några dagar på Sahlgrenska, så att ja, oerhört skönt att komma hem, och det ska bli oerhört skönt ikväll och lägga mig i min egen säng. Amanda ligger alltid bredvid mig. Cookie hunden och Pip katten ligger också alltid i min säng när vi sover. Och det är också så otroligt mycket kärlek, så att det känns väldigt, väldigt skönt. Väldigt skönt gör det. Ja. Sen får vi se om man får flashbacks och sådär. Som jag sagt att jag minns ju ingenting. Nej. De här veckorna när jag låg dödsrädd var som en lång, lång mardröm. Inte var jag dödsrädd, för det minns jag inte, men jag hade väldigt, väldigt otäcka drömmar. Jag satt på en krigshelikopter som var på snälten. Jag vet inte om jag var nedskjutna. Jag satt i en stol och hängde. Och vi var i Thailand och de lagade mat på hundar och katter. Och det var jättegott. Jag vet inte var det kom. Det är fan tunga bunden av tid när du vaknade upp. Nej, exakt. Men det var jättekonstiga drömmar. Och en god vän till mig, Anders. Han och hans tjej, för det var inte hans tjej, han var den tjejen för många år sedan. Hon tävlar och stod på scenen bredvid min säng. Och man hörde högtalare och man en gasväska. Det var så konstigt. Jättekonstiga drömmar och väldigt jobbiga. Det var väldigt krävande drömmar. Den enda drömmen som tyckte mig mest fascinerad, det var en stor vit kyrka. Och så var det en församling där. Och så var det cowboys. Och så var det en kvinna som var klädd i vitt. Jättevitt. Och det var ett ljus i den här kyrkan. Ett väldigt starkt ljus, och jag kommer inte ihåg om det skulle vara någon duell eller någonting, men det var liksom, jag kom inte loss där, jag satt fast i, som en, det var, jag kom bara inte loss, jag ville komma därifrån på något sätt. Jag glömde det, men det var precis som att, men lite där, en andra sidan dröm, jag vet inte om det var det, men det här ljuset som var där, ja, det var svinkonstigt alltså, det var jättekonstigt. Så det var 3-4 drömmar som gick om vartannat, men jag tror jag var sövd i 2,5 veckor. Sedan vet jag ändå bara att jag hörde Martin, och sen tredje gång Martin, och så tittar jag upp och vet du var det är någonstans? Och jag bara tänkte, vad fan snackar jag om? Liksom någon som stod och tittade mig rätt i fejan.
så har du varit med om en olycka. Och du vet, jag fattade inte. Jag fattade ingenting. Och då får man tänka på att jag har väldigt mycket medicin i kroppen också. Alla möjliga ångestdämpande, smärtstillande, ja, you name it. Men efterhand återfick jag medvetandet och förstod ju då att det hade jag varit med om den här olyckan då. Men jag kunde inte ta in det, men jag förstod att någonting hade hänt. Men jag var inte ledsen så, utan det var bara konstigt här. Det, liksom, det händer inte mig. Jag kan inte råka ut för det. Hur kunde det bli så här? Ja, hur kunde det bli så här? Det var lite i de tankarna. Att, det var en märklig situation, men jag har hållit mig väldigt lugn hela tiden. Jag har tänkt väldigt positivt. Alltså, väldigt positivt. Och det tror jag har hjälpt mig jäkligt mycket att tänka positivt. Kriga i trapporna på Sahlgrenska, kriga i korridoren på Sahlgrenska med min jävla rullator. Jag kommer från tillbaka som en fucking pensionär liksom, vet. Och jag har gått typ 15 meter, sen har jag varit helt död. Alltså 15 meter, jag är helt död. Så då, man kan ju sätta sig på de här rullatorerna. Så jag har suttit och sen har jag gått 15 meter till och jag har suttit och gått 15 meter till. Jag hade en, vad kallas det, en sjukgymnast, en rysk kvinna. Och vi hade väldigt roliga samtal för att hon har gått i Ryssland och jobbat med elitåkare i skridskor. Ja. Så vi hade ämnen väldigt fina samtal och var väldigt kul. Så att få att lära mig ett och annat där. Där gnällde man inte heller i Ryssland. Utan där gör man vad din tränare säger till dig. Det finns inget annat. Att, ja. Men och nu sitter jag här. Och det bästa av allt var att jag fick avsluta när jag går ner i kafeterian så jag ska köpa en varm bagel med mozzarellaost och en kladdkaka och choklad och hasselnöt. Med grädde visste jag det. Det var förbannat. Ja. Hur länge efter det sjunger? Ja, men det var gott. Jag hade inte tänkt det alls. Det var liksom bara wow. Det här vill jag ha. Och sen skulle vi stappla ner trappan. Du har haft en tvärnit, vilken ja. Ja. Så skulle vi stappla ner trappan till bensinen. Och det var jättejobbigt. Så. Det är väl lite sammanfattning av de här sex veckorna. Men rådet till alla er som befinner er på en tuff plats i livet. Ni har tagit er dit där ni är idag och det blir alltid bättre. 2 millimeter till som man säger. Det blir alltid, det vänder alltid. Ingenting bara för det. Så att, och inget kommer gratis. Nej, inget kommer gratis, utan man får fan jobba allt. Ja. Så att, ja. Vi är hungriga. Vi är hungriga. Spooky också. Ja, vi kan pausa lite där.